Tjena, it's Weeper tillbaka med lite video. Idag så leder vi lite Black Ops 2, 80-27 gameplay med Chicom och med full auto då såklart, just nu i alla fall på det här gameplayet. Och så då, det drar lite vad som händer i veckan och lite sån här gött liksom, med lite musik bakgrunden också, lite cap slap. Som vanligt, riktigt god musik. Och gå gärna in på Soundcloud i description nedan och följ hans Facebook page. Riktigt skön snubbe, bra mixer och så. I alla fall, sorry om jag är lite förkyld och så, men då är det på att gå ur liksom och lite så det halvt. Nej, men jag har i alla fall påsklov nu den här veckan och till måndag igen. Då har jag också då har jag någon lovdag där på måndag, så jag börjar inte på tisdagen. Och så då. Så det är riktigt nice och jag kommer nog inte snacka hela gameplayet ut, för att det är väldigt långt gameplay, 10 minuter och det, jag har inte så mycket om jag snackar om och så. Men vi får väl se, det tar en stund liksom och så. Jag rapade rätt så hårt i alla fall i det här gameplayet. Och jag får med att det var double XP när jag fick det här gameplayet. Jag kommer inte riktigt ihåg det. Men jag har typ inte lirat nu på en vecka med en lite GTA. Och det har bara varit för mitt internet som har varit obegränsat. Ja, som inte har kommit än liksom. Men det skulle komma idag när det här läggs ut. Eller så kommer det på den här tisdagen. Den här veckans tisdag då. Och inte nästa eller något sånt där. Utan den här veckan ska det komma, tycker han, för de säger att de har godkänt avtalen och det ska ha skickats iväg, så att det borde ha kommit idag när den här läggs ut. Och jag spelar in den på söndag och lägger ut den över natten, så mitt internet är fucked up. Men i alla fall, så ja, sen har jag obegränsat och då kommer jag inte ha det här jävla problemet mer, så det är lite nice. Annars händer inte så mycket i veckan, inte så speciellt mycket, ingen kylmånads kommentarer tyvärr, men det har inte blivit på 2 veckor tror jag, eller om det var en vecka nu. Men det är lite synd, men jag har ändå lagt ut video nu, la ut en på lördagen, en liten update och så, för att uppdatera er nya sub som har kommit också. Tack för alla nya sub som har kommit in från Megabig Team, shoutout och så. Ja, tack för att ni subbar och så, ni ger mig jättebra kritik och ni skriver frågor på min Skype, fanskype, och det är riktigt kul att svara på och så. Jag diggar faktiskt att ni skriver på min fanskype era frågor och så. Det diggar jag, eller på Facebook eller något sånt där. För kommentarer på YouTube, det blir väldigt så här krångligt att gå in och svara på, utan ni får lite bättre svar nu. Ni kanske får svar lite fortare då också och så. Men det är riktigt kul att ni kommenterar, ni går in på min Twitch och följer mig, även fast ni har kanske inte livestreamat så mycket nu på senaste tiden och så. Men det kommer. Jag har inte all tid i världen, som jag tränar på gym, jag tränar bowling, jag spelar lite och spelar in lite liksom tre dagar sen. Sen så blir det inte så mycket tid över med skolan och så, men det är sånt som får gå. Det kanske ser lite laggt ut gameplayet och kanske lite så, men det är att det är fate mode som sagt, så att det blir lite smålag och så i det. Men i alla fall då, så att det är riktigt kul att ni följer med och supportar mig och sånt där. Så att det är riktigt gött. Mitt mål är faktiskt att nå 600 subs inom DH, så att det är nice. Och det, ja, det är väl lite så, vad hänt i veckan liksom, det är ju att jag lagt ut lite så här, lite dåligt med klipp kanske och så, men det kommer, denna veckan kommer det vara lite mer bättre klipp och så. Kommer jag försöka spela in så att BF3-grejen är klar någon gång. Det är lite svårt att spela in med Isse, för att han har väldigt mycket med skolan och så, eftersom han går i nian och han behöver få slutbetyg och så. Jag förstår han, det är jättekrångligt, eller det är jättejobbigt för han också, så att jag... Det är därför vi inte kan spela in, hade vi spelat in på en gång. Men det är liksom, han måste plugga och så, då det får man liksom ta. Skolan går före många grejer, så att det får man ta liksom. Och det. Men ja, det är lite vad som hänt i veckan. Så den här veckan ska jag försöka lägga ut lite mer live-coms. Och så. Och försöka fixa det så att ni får lite mer live-coms. Det är någonting som ni verkar gilla väldigt mycket när jag gör facecam och så, och det kommer bara facecam på varje livecom, varenda liksom Minecraft i fortsättningen och så. Så att det blir riktigt nice, helt enkelt. Och det, men ja, det är liksom, livecoms är någonting jag gillar, så jag försöker lägga ut lite dubbel, lite mer klipp där, vi kan kanske försöka. Ja, lägga ut, jag tycker jag vill ta igen lite nu eftersom jag missat och så, och så gamar väldigt mycket på påsklovet nu och så. Och för er som har påsklov, ja, har ett gött påsklov helt enkelt och så. Ja, men i alla fall, jag vill tacka för alla nya sub som har kommit in då, som sagt, och lite så. Det är som sagt, jag kommer försöka streama nu på påsklovet någon gång här, ja, eller någon gång eller 2 gånger under veckan här nu. Får se, när jag hinner och det, så det ska jag nog hinna, absolut. Men när jag får mitt internet då kommer det bli, jag kommer försöka träna väldigt mycket bobbling också.
Och så vill jag ändå försöka spela in mycket livekom, så jag behöver spela in mycket nu för att jag har gjort slut på det mesta som jag har spelat in, förutom såna här kommentarer då som man, reviews som jag har kvar då. Annars så har jag inte så mycket livekoms liggande, eller så jag hade ett tag, men jag försöker spela in massa nu och, så jag har mycket klipp liggande och så att ni inte missar klipp eller så, eller inte får något klipp någon dag och så. Försöka spela in helt enkelt, det är bara något jag vill göra för det klipp är väldigt, ja det är väldigt kul helt enkelt. Så, eller, försöka spela in lite Crisis 3 och så för att det är någonting jag tycker är väldigt kul och så. Men i alla fall, det var lite så streamsen, det kommer ju vara den här 500 sub-streamen och den kommer jag försöka hålla nu. Jag vill verkligen hålla igång stream, det har varit lite så här, haft otur med stream och så nu. När jag väl har streamat, att jag, när jag väl ska streama så. Men annars är kvaliteten fixad, jag har fixat in game-ljud, jag har fixat allt så att allt ska vara perfekt helt enkelt. Jag har också gjort massa teststreams och testat lite uppdaterat rutinerna och så för AV-median också. Och lite så. Så att jag är redo att streama och jag kan streama 60 fps, 720p, very high på Crysis 3. Så att jag är skitglad. Och inga frame drops eller något utan liksom allt funkar klockrent. Jag har även så väldigt bra internet liksom som sagt, så att då blir det väldigt bra bitrate. Jag kör med 6500. Behövs lite mer på PC bara för att vi rör oss snabbare eller så att tittar runt snabbare än vad ni gör på konsol. Inget emot konsolen eller något utan man rör sig bara lite häftigare om man säger så. Alltså man rör sig lite snabbare och lite, springer lite mer som ni ser då. Det rör sig lite mer än vad det gör kanske på en konsol till exempel. Så att det är därför det behövs lite mer bitrate. Och så. Så jag har inget emot konsolen något, utan det är bara liksom att det blir lite häftigare rörelser om man säger så i på PC. Man rör sig lite fortare och så. Så jag behöver inte ta åt det om ni, ja, jag helt enkelt. Jag är inte emot konsol helt enkelt. Så utan det då. Annars har jag inte gjort så mycket den här veckan, eller så den här helgen nu menar jag. Jag har spelat match i helgen här. Så ja, det är lite vad jag har gjort den här söndagen. Så för nu har det gött så länge och glöm inte att likea videon om tyckte om den. Så för nu har det gött. Bye bye!
magic.